Ja, som om du har sett några av mina videos så vet du nog att jag älskar Coca-Cola. Jag säger ju inte att det är en direkt nyttig dryck, men det är så länge jag anser det så här va. Så länge man inte dricker för mycket vanlig Coca-Cola som innehåller massa socker, som jag gjorde tidigare innan jag fick tycke för Coca-Cola Zero, så blev det så att jag blev något överviktig. Och det är inte bra för hälsan. Men så länge man dricker sån här Coca-Cola Zero så tycker jag inte att det är någon fara. Det som är en fara är om man inte har Jesus i sitt liv. Det är däremot en fara. Men det är inte det jag ska prata om i denna videon, utan det var ju så här att innan jag visste att Coca-Cola nu skulle lansera Coca-Cola Zero Citron, så har jag är länge i flera år, eller ända sedan 2005-2006, när Coca-Cola Company då lanserade under en sommar Coca-Cola Lime. Och den var riktigt, riktigt god. Och ända sedan dess, de hade den bara en kort period. Sen slutade de med den. Och jag har saknat den. Det har hänt några gånger att jag har köpt vanlig Coca-Cola och lagt i vanlig lime i. Men hur konstigt och knäppt det än låter så tycker jag ändå den vanliga Coca-Cola Lime var godare än när man satt i riktig lime. Jag vet inte varför. Det låter knäppt kanske. Men så är det. Så den godaste Coca-Colan jag någonsin har druckit är Coca-Cola Lime. Den var helt oslagbar. Den var helt perfekt. Sen under en större del av mitt liv, så förutom den då, så tyckte jag att Coca-Cola originalet var det godaste. Sen när jag började gå upp i vikt och kände att det här är ohälsosamt, för jag dricker så mycket Coca-Cola, och jag började gå över till Zero. Så tog det inte så lång tid innan jag började tycka mer, började gilla den här mer än vanlig Coca-Cola. Så nu idag tycker jag vanlig Coca-Cola inte är så där jättegod. Den är god, men den känns inte hälsosam. Det känns som man dricker en balja med socker, om man säger så. Men den här, mina vänner, den här innehåller inget socker. Så den är perfekt. Men nu till poängen i denna video. Idag, den 2 juni, så gick jag in i en butik som sålde Coca-Cola Citron. Och som ni förstår redan, om den här så kallade recessionen, eller vad man ska kalla det, är ingen recession utan mer, jag bara säger vad jag tycker. Jag ska nu säga vad jag tycker om den här. Den är slut som ni ser. Jag behöver inte sitta och sippa som folk gör i videorna när de ska sitta och prova någonting. Och sitter de där och säger ja, jag tycker så här och så vidare. Jag har redan druckit den. Jag har ett minne. Jag kommer ihåg vad jag drack för 2 timmar sedan, hur jag tycker den smakade. Så att det räcker att jag säger till er, vad tycker jag om denna dryck? Coca-Cola Citron. Med riktiga ord, Coca-Cola Zero Citron. Jag tycker den var helt okej. Den var god. Absolut. Men jag tycker Coca-Cola Zero är godare. Och Coca-Cola Lime, den var godare. Så om jag ska göra en liten sån här ordningsföljd vad jag tycker nu i rankningsordning av Coca-Cola-dryckerna idag när jag gör den här videon, så är det plats nummer 1.
Coca-Cola Zero. Plats nummer 2. Coca-Cola Citron. Den får ändå en andra plats. För jag gillar ändå att det är citron, bara att jag blev lite besviken på den. Jag trodde den skulle vara typ lika god som Coca-Cola Lime. Att den skulle slå första platsen. Jag trodde den skulle bli min favorit. Alltså att jag skulle tycka den var godare än Zero. Men den är god som sagt. Men Coca-Cola Zero är godare. Utan någon sån smak. Men efter Zero kommer Coca-Cola Lime. På tredje plats så vill jag säga att den är delad. Där är det vanlig Coca-Cola eller Coca-Cola Light. Jag vet att det kan tyckas lite konstigt att jag sätter en med massa socker i och en med Coca-Cola utan socker på samma plats. Men jag tycker att Coca-Cola Zero och Coca-Cola Light är inte så stor skillnad. Jag tror Coca-Cola Light innehåller 2%, om jag inte minns fel, jag kan ha fel. Men jag för mig den innehåller 2% salt av 250 ml. Medan Coca-Cola Zero innehåller 1% salt av 250 ml. Så Coca-Cola Light har jag för mig innehåller lite mer salt. Och det kan vara det som gör att den blir lite mindre god än Coca-Cola Zero. Men Coca-Cola Light är fortfarande god. Och likaså Coca-Cola den vanliga. Men jag kan inte riktigt bestämma med vad jag tycker är godast. Det är väl vad jag känner för stunden. Ibland kan jag känna för en vanlig cola. Ibland känner jag för när jag tar en light. Så det kommer på delad plats. Så ligger det till. Och sen kommer Coca-Cola Vanilj. Det är en Coca-Cola som man inte kan dricka för mycket. Den blir för uttjatad. Liksom Coca-Cola Zero till exempel, eller Coca-Cola Lime som förr i tiden, som inte finns längre, inte i Sverige i alla fall, eller Coca-Cola Citron och så, det är jag säker på, det Zero vet jag i alla fall, det kan jag dricka flera liter om dag. Men när det kommer till vanilj, det är en sån här, vad ska man kalla det, en delikatess. Den är lite, den är god, men det är ingen sån som jag kan hålla på och sitta och dricka hur mycket som helst utav. Det blir inte gott. Så det är någon gång ibland köper jag den smaken. Om jag är inne i en sån affär som säljer det då. Och på sista plats, det kan finnas någon cola som ju existerar när jag gör den här videon som jag inte vet om här i Sverige. Men då räknar jag inte med den, för jag tar dem jag tänker på nu. På sista plats är cherry, körsbär. Den är helt okej, men den är inte särskilt god heller. Den är godkänd. Men på, som sagt, första plats är Coca-Cola Zero i dagens Sverige som finns att köpa. Coca-Cola Citron är ändå väldigt god, men jag blev ändå lite besviken på den för jag hade för höga förväntningar. Som sagt, Coca-Cola Lime är den godaste Coca-Colan som någonsin har sålts i Sverige, som de tyvärr tog bort. Tråkigt, Coca-Cola, att ni gjorde så. Jag hoppas den kommer tillbaka. Men ha det bra alla där ute. Och peace out.